Fråga kemiläraren. Vad är en elektronformel respektive strukturformel? Jag heter Niklas Darén och ska i den här filmen på ett ganska kortfattat sätt besvara den här frågan. Och när det gäller elektronformel så är det ett sätt att visa en atom eller en molekyls struktur genom att rita ut alla valenselektroner. Kollar vi på klormolekylen här så har vi ritat ut alla valenselektroner. Man struntar alltså i elektronerna som sitter i skal innanför. Det är valenselektronerna som liksom är de viktiga i kemiska reaktioner. Och här har vi en metanmolekyl. Det var ritat ut alla valenselektroner. Och här har vi ritat en väteatom med sin enda valenselektron. Så det här är exempel på elektronformler. Här har vi strukturformler. De används för att visa en molekyls struktur genom att man ritar ut bindningselektronerna. Däremot hoppar man över de valenselektroner som inte ingår i bindningarna. Här till exempel har vi en klormolekyl. Här har vi bara ritat ut bindningen mellan dem. Ett sånt här streck motsvarar två elektroner. Här har vi en metanmolekyl. Då har vi ritat ut streck. Varje streck motsvarar två elektroner. Man kan också rita elektronformler där bindningarna är streckade. Men det viktiga med elektronformler är att man ritar ut alla valenselektroner. Så även om vi streckar de här två elektronerna så är det viktigt att vi ritar ut alla de här valenselektronerna också. Samma sak på vattenmolekylen. De här bindningarna kan vi rita som streck. Det blir lite tydligare att det är bindningar och lite snabbare. Slipper man rita ut varenda elektron. Men viktigt att vi får med de här fria valenselektronerna också så att vi får med alla dem. Ja, det var allt för den här gången. Jag hoppas att du fick svar på frågan och att du förstod mina förklaringar. I den här serien som jag har valt att kalla för Fråga kemiläraren så besvarar jag frågorna ganska kortfattat. Jag går inte in på jättemycket detaljer eller jättefördjupat. Så känner du att du inte fick svar på allting så gå gärna in på min YouTube-kanal Kemilektioner och leta reda på lite längre filmer där. Jag har många längre filmer inom olika områden där, så där hittar du förhoppningsvis svaret på kanske fler funderingar som du har fått när du har kollat på de här kortare filmerna. Sen har jag också en YouTube-kanal som heter Medicinlektioner. Men där är det som sagt filmer som är kopplade mot medicin då. Men gå gärna in där också och titta. Ja, tack så mycket för mig.